Där sitter en sån där. Ja. Wow, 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 wow! Jenny är nästan död. Den är död. Nej. Nice. Jag går in. Ja, gå in nu. Gå in, gå in! Kom nu. Åh, lyckta nästan. Ja, kör vi. Nej. Akta. Redan är ulti. Borta. Det är för enkelt för honom att få ulti. Kan få heal. Fucking kan få heal! Hallå? Jag är död. Nej men lite, men nu är han... Ja, den andra. Åh, oh, herregud. Vad fan? Jag har ulti, jag har ulti. Det är bara gått fucking deep shit. Jag måste gå för deras telefon. Ja, oh, Rafe där uppe, Martin. Ja, ska upp. Ja, man fick den. Ja. Oj, jag dödade honom. Tack, Oskar. Ja, bra. Riva. Ska vi köra, eller? Ja. Tack upp, Rafe. Good job. Nej, det jävlar. Nice round! Nice. Ja, skydda en bastion där, det följde nere. Bakom oss, eller va? Över oss, en Reaper. Ja. Men om någon, kan du skydda, kan du, vad heter det, lägga sköld på mig när jag går runt? Vad heter det? Ja. Ja. Mm.
Nej, jag är död. Reinhardt kom in på site. Fan vad bra taktik där, Oskar. Det är så jävla bra. Jag dödade Bastion och deras healer. Oh, jag hatar han. Ja, vi har fått en. Fick två, fick deras Genji, så nu kör vi. Bra, nu kör vi in. Nu har de inte en chans. Så nu jag går ut och tar Pharah. Död. Han stack över. Reaper. Two Reaper. Hon är låg deras